Her har vi Paris og Bienvenue. Velkommen en franse, min venn. Ni skal få se Paris, det lover jeg nu. Man ser Paris, kom igjen! Min venn Pierre, han gjør goda i klær. De godaste her i Paris. Og ber jeg Pierre, så gir han dem til meg her. Så klart jeg vil snøse med Wii. Stan er så kik, jeg ser. Her i Champs-Élysées. Av häpnad man står och blir svag i sitt knä. Och vill nu se mer Sylvain Blais. Här har ni Clav, stadens kända konstnär. Hon på mitt Paris-sätte står vip. Hon snabbt en tavla gör som blir helt magnifik. Visst är den tjusig, très chic. Här är Jean-Paul, han kan mima som få. Han roligast är i Paris. Var stummen för mig på två ordrum. Då ropar han glatt, hej Nancy. Jag får nog aldrig nog av Le Louvre och Arc de Triomphe. Det är inte tviat att fint går förbi i mitt Paris. Abonner för att finna fler videor. Och följ med på Disney Junior för att se favoritserierna dina.